Hallå på er! Hallå! Nu har det hänt. 10 000 prenumeranter. Det är otroligt. Ja. 2 år och en månad ungefär fick vi 10 000. Vi hade inte räknat, men vi tänkte sådär mellan 5 och 10 år, någonting så har vi 10 000. Ja, det är alltså otroligt gensvar vi har fått på våra filmer. Vi är så tacksamma för det. Ja, vi är så tacksamma. Nu får ni inte glömma att prenumerera vår kanal. Nej, jag gör inte det. Det är gratis. Och när vi kommer hem så blir det Elmia-mässan. Hoppas vi ses där. Där ska vi ses, ja, va? Och sen i början på oktober, vad händer då? Vi ska iväg igen. Ja, vi ska iväg, ja. Jajamensan, vi ska iväg. Det är våran 6 månaders resa till söderöver då, mot solen och värmen. Ja. Hoppas ni hänger med på den resan med. Glöm inte att prenumerera på kanalen så missar ni inget. Nej.